Nu ska vi gå till hälsocentralen och vi får fötterna bli ompysslade och kanske få nya och ögonen. Vi pratar med dem eller? We have two athletes. You need the car. Can you see your assets? Vad händer nu då, Erik? Nej, jag vet inte. Jag får se vad snygga vad tjejerna gör. Vad sa hon? Fick det du sa hon? Vad gör han nu? Han ska skada foten. Jaha. Sitter på såna här prickar. För att se hur fotens struktur ser ut. This is your foot. Looks good, yeah? Ah, very good. Yeah. Jag ska ta hand om dina fötter här. Har du klippt naglarna? Nej, hej för fan. Inte? Nej. Marek, ska vi ta en bild med dig och tjejerna? Nej. Inte? Jo. Nej. Ska vi göra det? Men det vill de inte, de har inte tid. Jo då. Can we take a picture with Derek yeah, and you sure. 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 Jättegärna så. And this is a little bit asymmetric. Sure. Woohoo! Nu ska du dit. Nej. Vi ska till fin hösten. Men du måste ju få sån här lapp. Du ska få ett par skor. Vad ska vi nu? Ja, vi ska ju gå och kolla om det finns någon borta då. Och det finns de mest snygga tjejer här. Nej, jag vet inte. Because you try her smoothie, you're gonna get a pin that says eat right. Thank you. And if you want one, you have to try her smoothie. Oh, a little. Yeah. I'm not that late. Not that big. How it smoke, right? What do you think about it? Good. Good. Yeah. Is it sweet enough? What? Well, he's already there. Mm-hmm. But you have a lot of earwax in your right ear. Okay. Jag har mycket vax i höger öra. Det vet du redan. It's totally blocked by the earwax. Okay. Okay. So det är hon. Det är totalt blockerat i höger öra. Så du måste gå till doktorn och göra det. Ja. Jag vet inte vad vi är. Yeah. Han bara gick in i... Jag fattar inte vad vi gick. Okay, and now? Hur går det för dig? Ja, hittills har det gått bra tycker jag. Ja. Du är nöjd med vikten och längden och så? Kulan har inte växt någonting? Jo, oh, nu har jag nog 82 barn någonting. Jag sa det, nu har jag gått upp 5 kilo mer än vad jag brukar väga. Ni gissar hur många sockerbitar det är olika saker va? Ja. Hur går det då? Ja, det var bra. Gissar du rätt? Jag måste koncentrera här nu. Förlåt. Så yoghurt? Ja, hur gick detta? Än så länge bra. Ja. Ja, då ser jag. Mm. Vad har ni testat? Skor, öron. Ja. Och nu är vi på massa olika mat. Efter, ja. Vad ska ni nu då? Jag har inte gjort den här stationen här. Ja, här borta. Vi tittar vidare. Jag sticker nu grabbar. Ja. Jag lämnar er till resten av hälsoprogrammet här. Lycka till hörni. Kör hårt. Vi går vidare. Ja, kör hårt. Mm.